Jag har länge varit anhängare av deltagarekonomi som enligt mig är en av de mest genomarbetade och seriösa alternativen till ett kapitalistiskt samhälle som finns idag, som har presenterats hittills i alla fall. Men som ekonom som jobbade mycket med redovisning och bokföring så ansåg jag att, och anser att det finns en del problemställningar som inte berörs eller som inte hanteras överhuvudtaget i de presentationer som har gjorts av modellen hittills. Och det där skavde lite grann i mig, så jag tänkte att jag började på att notera ner mina funderingar och försökte liksom att hitta svar på det där, och så till slut så växte de där noteringarna och så blev den här boken då. Så att den utgångsläget var egentligen att jag skrev boken helt och hållet för mig själv egentligen, för att kunna hitta svar på mina egna frågor kring hur ett sånt här system skulle kunna fungera då i verkligheten. Utan egentligen ha några speciella förhoppningar eller förväntningar om att det var någon annan som skulle vara intresserad av det. Då, inom parentes kan jag säga en liten rolig grej då. När den kom ut ungefär en månad efter den kom ut, så på något sätt så var det en kille i Hongkong som arbetade som redaktör för en tidning som heter A+ Magazine. Det är en sån här medlemstidning för auktoriserade revisorer i Hongkong, som hade hittat den här boken på något sätt och ville skriva en recension om den. Och jag trodde först inte det var sant, för att jag menar, den engelska boken ser ut så här, och jag pratar om avskaffande av marknader, jag pratar om att avskaffa det privata ägandet av produktionsmedel och så vidare, så jag trodde att det var någon som skämtade med mig, men han var helt seriös och han tog kontakt och skrev en recension av boken och gjorde en intervju av den. Så att om ni googlar på A+ Magazine på nätet så finns det en recension av den här boken i deras oktobernummer, tror jag det är, 2016. Där kan man då sitta och läsa om hur man bäst tjänar pengar på pengar och hur man blir rik och så vidare. Så kommer man då till bokrecensioner där man pratar om en anarkistisk ekonomi. Mycket, mycket, mycket bizarrt. men kul var det, tycker jag. Ja, i alla fall. Om ni läser den här boken så är det ganska sannolikt att ni kommer tycka att den är ganska tråkig. Eller mycket tråkig egentligen. Och ärligt talat så är den tråkig. Den är väldigt abstrakt, den innehåller många tekniska termer, det är mycket bokföringskonteringar, det är debet och kredit och så vidare. Men jag tror att det är möjligt att också läsa den och få ut någonting av det ändå. Alltså den har ett par inledande kapitel som är lite mer lättillgängliga, och den har, varje kapitel har ett litet inledande stycke som så att säga är lite mer lättillgängligt. Så, hur som helst så är det enligt mig ett ärligt försök att starta en diskussion kring frågor, verkligt existerande och viktiga frågor, och enligt mig frågor som även är intressanta, som förr eller senare måste hanteras om vi vill skapa ett långsiktigt och hållbart alternativ till kapitalismen. Samtidigt är det då viktigt att poängtera att boken inte är någon form av detaljplan eller så för ett framtida redningssystem, utan det ska ses som en startpunkt för en vidare debatt och diskussion då kring de här frågorna. Den här presentationen kommer att ta ungefär 30 minuter, och sen kan vi ha en mer informell diskussion då med frågor och svar och så. Så först och främst då, behöver vi verkligen ett redovisningssystem i en demokratisk, frihetlig, socialistisk ekonomi? Är inte redovisning någonting som bara är nödvändigt i en kapitalistisk ekonomi där det finns marknader och privatägande? I den engelska versionen av boken så startar jag boken med det här citatet ifrån en anarkist från sent 1800-tal som heter Ravachol, i fransman. Han sa: "There currently exist many useless things. Many occupations are useless as well. For example, accounting. With anarchy, there is no more need for money, no further need for bookkeeping and the other forms of employment that derive from this." Och jag tror att det är många anarkister även idag som fortfarande ser på redovisning på ett sånt här sätt. Men jag personligen då har ju aldrig varit övertygad av det här argumentet. Tvärtom så tror jag att det är fel. Åtminstone över en överskådlig framtid.
För att så länge som produktiva resurser, samhällets produktiva resurser, alltså är knappa, det vill säga att de inte finns hur många som helst, så att säga, så behöver alla ekonomier, vare sig den kallar sig kapitalistiska, kommunistiska, frihetligt socialistiska eller vad de kan kalla sig, så behöver de prioritera vad man vill producera och konsumera. Och man behöver besluta om hur resurser och konsumtionsrättigheter ska fördelas mellan människor i samhället. Olika samhällen kommer naturligtvis att fatta olika beslut, och de kommer att fatta beslut på olika sätt beroende på vilka värderingar och mål som man har. Men alla behöver på ett eller annat sätt fatta de här besluten, välja vissa alternativ framför andra. Notera här då återigen att vi pratar om en ekonomi där resurser fortfarande är knappa. För att det finns på senare tid så har det presenterats flera visioner där man tänker sig att den teknologiska utvecklingen har gått så långt att vi närmar oss en situation där vi kan liksom producera vad vi vill ha egentligen utan arbetskraft. 3D-skrivare, olika typer av webblösningar, robotiseringen, andra IT-lösningar och så vidare. Hela den här utvecklingen förväntas enligt de här modellerna att ersätta behovet av arbete. Och om och när man väl kommer så långt, så kommer man kanske att närma sig en situation där det här citatet äger sin riktighet då. Men det ligger enligt mig en bra bit in i framtiden då. Så länge som resurser är knappa så behöver vi göra olika val då. Så de finns alltså, resurser finns alltså inte i en obegränsad mängd, och då det innebär att det kommer alltid att finnas en alternativ kostnad förknippad med varje tänkbar användning av en resurs. När man använder en resurs till någonting, så är det en alternativ användning som offras. För att om man till exempel då väljer att använda sina resurser för att producera bilar till exempel då, så innebär det att samma resurser som används till den här produktionen, arbetskraft, maskiner, verktyg och så vidare, kan ju naturligtvis inte användas till att producera andra saker som kläder eller mat eller så. Så att man måste liksom, man gör ett val där. Och för att kunna fatta rättvisa och effektiva beslut, fatta beslut som främjar samhällets mål och värderingar, vilka de än är, utan att missbruka resurser, så måste beslutsfattare, vilka de än är, har tillgång till information om alternativkostnaden för olika tänkbara alternativ. Ett alternativ måste väljas bland många tänkbara och tillgängliga alternativ. Och det här betyder då, enligt mig, att alla produktiva resurser, alla insatsvaror, alla slutprodukter och alla tjänster måste prissättas på ett sätt som speglar alternativkostnader och samhällskostnader. För att om man inte har den här informationen så är det omöjligt för beslutsfattare att fatta rättvisa och effektiva beslut, oavsett hur goda intentionerna är. Och notera också att det är så att det kommer alltid vara någon som fattar de här besluten om hur resurser ska fördelas. Om de konsumenter och producenter som påverkas av besluten utestängs från inflytande över produktionsplaneringen och konsumtionsplaneringen, så kommer det vara någon annan som fattar beslut om vad som ska produceras och konsumeras. Antingen kan det vara individuella köpare och säljare som är direkt involverade i transaktioner, och de fattar sina beslut utan hänsyn till effekter på andra, så som vi har idag i vår marknadsekonomi, i vår kapitalistiska marknadsekonomi. Eller också, så alternativet är att man inrättar någon form av central planeringsbyråkrati som försöker uppskatta preferenser och kostnader och försöker att planera ekonomin då, så som gjordes då i centralplanerade kommandoekonomier under 1900-talet. En till sak att tänka på är också att kostnader och intäkter då för olika varor och tjänster kommer inte nödvändigtvis att se likadana ut i olika typer av ekonomier. I kapitalistiska marknadsekonomier kommer de priser som individuella köpare och säljare förhandlar sig fram till inte att påverkas av kostnader som andra parter belastas med. Till exempel skador och samhällseffekter till följd av luftföroreningar,
och den typen av externaliteter som man pratar om. Medan priserna i en planerad ekonomi som strävar efter att visa verkliga samhällskostnader, de kan faktiskt inkludera de här effekterna och då blir priserna annorlunda. Bokföring då kan, eller redovisning kan definieras som registrering, summering, rapportering av ekonomiska transaktioner i syfte att skapa nödvändig information för att fatta och utvärdera ekonomiska beslut. Och ekonomiska transaktioner kan självklart då syfta både på planerade och verkliga transaktioner. Och i ett sådant sammanhang så är det enligt mig då så att mer information måste anses bättre än mindre information, allt annat lika. Självklart finns det ju en trade-off någonstans där fördelarna med mer information inte uppväger kostnaderna för att ta fram den. Till följd av alltså byråkrati, information overload och så vidare. Men generellt sett så tycker jag att man kan säga att mer information alltid är att föredra jämfört med mindre information när ett beslut ska fattas då. En frihetlig socialistisk ekonomi kommer självklart att ha andra värderingar och institutioner jämfört med en kapitalistisk eller statssocialistisk ekonomi. Till exempel med avseende på beslutsfattande, inkomstdistribution och långsiktig ekologisk hållbarhet. Men om en framtida frihetlig socialistisk ekonomi ska vara demokratisk och självförvaltad, rättvis, effektiv och ekologiskt hållbar, så måste den använda någon form av redovisningssystem som summerar och presenterar den nödvändiga informationen till beslutsfattare, det vill säga alla berörda parter i ekonomin, på ett transparent och tillgängligt sätt. För om den misslyckas med det här så kommer det i slutändan oundvikligen att återgå till någon version av auktoritärt ekonomiskt system som vi naturligtvis vill undvika. Ju. Boken Anarkistisk bokföring tar sin utgångspunkt i den deltagarekonomiska versionen då, som jag sa, eller Participatory Economics. Så innan jag kommer in lite mer på hur de specifika aspekterna av det här redovisningssystemet skulle kunna se ut, så vill jag väldigt kort ge en översiktlig summering av modellen då. Den deltagarekonomiska modellen den presenterades ju i någon gång under början på 90-talet av Michael Albert och Robin Hanell i två böcker som heter Looking Forward och The Political Economy of Participatory Economics. Modellen är egentligen ganska enkel på sitt sätt. Den består i princip av en uppsättning av värderingar och mål som man vill uppnå och en lista med nödvändiga institutioner för att uppnå de här målen då. Och den deltagarekonomiska modellen strävar då uttryckligen mot 6 specifika mål. Och det här är väl inga kanske nyheter för er. Det är först och främst ekonomisk demokrati eller självförvaltning. För att vi menar då, vi alltså förespråkarna av den deltagarekonomiska modellen, den menar att ekonomisk demokrati betyder att inflytande över ett beslut ska fördelas utifrån hur mycket en person påverkas av beslutet. Och om någon påverkas mer än andra så ska den personen ha mer inflytande. Och om någon påverkas mindre än andra så ska den personen ha mindre inflytande. Och det är definitionen av självförvaltning. Och det här är väl förmodligen ingen nyhet för er då. Det andra målet i en deltagarekonomi är ekonomisk rättvisa. Vilket då innebär att varje eventuell skillnad i inkomst ska vara baserad på någon form av personlig uppoffring eller ansträngning under utförande av ett socialt värdefullt arbete. Skillnader i inkomst ska inte bestämmas av hur produktiv ens arbete är till följd av bättre verktyg eller kapital eller högre intelligens eller andra faktorer som man inte kan påverka som det är idag då. Det tredje målet i modellen är solidaritet. Och här definierar vi det som en omtanke om andras välbefinnande och inställningen att våra medmänniskors omständigheter ska värderas och bedömas som om de vore våra egna. Då. Fjärde målet är mångfald som syftar på att vi vill ha en situation där människor har tillgång till ett stort antal valmöjligheter med avseende på hur de kan tillfredsställa sina behov och önskemål för olika aspekter i livet. Då. Människor skiljer sig mycket åt avseende preferenser, smak, talang och livsstilar.
Och det bästa livet för en person är inte nödvändigtvis det bästa för en annan. Effektivitet, näst sista målet. Och det där kan ju då upplevas som kontroversiellt för en del. Men det är ju inte, det beror ju på ofta att effektivitet felaktigt ses som någon form av att det skulle vara samma sak som lönsamhet. Va? Men effektivitet egentligen betyder att vi vill uppnå våra mål med minsta möjliga förbrukning eller av resurser eller minsta möjliga resursslöseri. Vi vill maximera det mänskliga välbefinnandet utan att slösa bort våra gemensamma resurser. Vilket är ganska självklart egentligen. Och det sista målet i en deltagarekonomi är då ekologisk hållbarhet. Och de här fem andra målen, de stödjer redan indirekt ekologisk hållbarhet. Men vi anser att det här, en långsiktig hållbarhet och miljöhänsyn är viktiga och oberoende mål i och för sig själva. Med de här målen då så behövs det, eller har då Michael Albert och Robin Hanell då definierat en minimal lista på institutioner som man anser är nödvändiga för att skapa de bästa möjligheterna för att uppnå de här målen. Och det är de här fyra då. Det första är ju det här kardinalinstitutionen, demokratiska och självförvaltade då arbetar- och konsumentråd. För i en deltagarekonomi så baseras inflytande över beslut inte på ägande av egendom eller av produktionsmedel eller på olika gruppers förhandlingsförmåga. Istället så träffas människor i demokratiska arbetar- och konsumentråd och deras respektive federationer då för att diskutera och fatta beslut avseende deras egna aktiviteter. Alla medlemmar i de här råden och federationerna har samma rättigheter. Det andra institutionen är balanserade arbeten. Och där är det så här att alltså varje arbetsplats då förväntas i möjligaste mån att kombinera sina arbetsuppgifter på sånt sätt att varje arbetsuppsättning på en arbetsplats är någorlunda jämförbar med avseende på makt och på maktbefrämjande. Det betyder att alla medlemmar då utför vissa arbetsuppgifter som är maktfrämjande och utvecklande, medan man också måste utföra vissa uppgifter som är mindre utvecklande. Tanken är naturligtvis inte att alla ska utföra alla typer av uppgifter, utan det kommer fortfarande finnas och behövas specialisering naturligtvis. Men den underliggande logiken bakom den här institutionen är att det behövs någon form av balansering av uppgifter för att alla medlemmar ska vara någorlunda lika förberedda för att kunna delta i demokratiskt beslutsfattande på någorlunda lika villkor. Det funkar ju liksom inte om några personer alltid hela dagarna ända går och städar och inte gör något, och tar order och inte fattar några beslut eller så vidare. Medan vissa andra människor sitter i möten hela dagarna liksom, och fattar sina egna beslut och blir väl förberedda för att yttra sig och så vidare. Så det är det man vill komma åt med den här institutionen då. Men observera att det är alltså arbetsplatserna själva som har uppgiften att göra de här, att balansera de här uppgifterna. Den tredje institutionen är någonting som kallas ersättning baserat på ansträngning och uppoffring. Och det här är då, har väl upplevts som lite kontroversiellt inom vissa anarkistkretsar. Det beror lite grann på hur man tolkar det här och hur vissa företrädare för modellen liksom presenterar det här. Själv ser jag det på det här sättet att arbetare ska inte kunna erhålla en större ersättning till följd av omständigheter som de inte kan påverka. Men om någon på en arbetsplats vill jobba längre eller intensivare för att få en högre inkomst av någon annan anledning, så ska det finnas den här möjligheten om övriga medarbetare godkänner det här. Det är ju, kom ihåg att det är självförvaltning vi pratar om. Det är alltså arbetsplatsråden som har det slutliga avgörandet av hur man vill skapa den här ersättningsmodellen då på arbetsplatserna. Och den sista då institutionen i en deltagarekonomi som är den som jag har fokuserat på i boken och som
är kanske det mest, vad ska jag säga, dramatiska nya bidraget. Jag menar, de andra sakerna här, framförallt demokratiska arbetarråd och konsumentråd och så vidare, har ju diskuterats inom den frihetliga vänstern i väldigt lång tid ju. Och även balanserade arbeten på ett eller annat sätt. Det är någonting som har förekommit i diskussionen. Men att ge sig på allokeringsmekanismen i samhället, det är någonting som går, alltså som ska vara ett alternativ både till stadsplanering och till marknad. Det är någonting som är nytt på ett sätt, tycker jag, vad vi kan säga. I en deltagarekonomi då så samordnas ekonomiska relationer mellan producenter och konsumenter via en unik demokratisk planeringsprocess som kallas så deltagarplanering. Och deltagarplanering innebär att de här självförvaltade arbetarråden och konsumentråden då föreslår och reviderar sina egna produktions- och konsumtionsförslag i ett antal förslagsrunder. Stegen i den här planeringsprocessen är principiellt ganska enkel. De är helt enkelt så här. Arbetare föreslår vad de vill producera. Konsumenter föreslår vad de vill konsumera. Priser uppdateras utifrån överskott då, utbudsöverskott eller efterfrågeöverskott utifrån de här förslagen. Och sen så upprepar man de här stegen i ett antal runder till dess att det framkommer en genomförbar plan då. Det vill säga då det inte längre existerar några utbuds- eller efterfrågeöverskott. Och det här är ju, det låter ju relativt bra och enkelt och så, men det är klart, naturligtvis är det mycket mer tekniskt svårt när man ska väl komma till läge och implementera det. Det är lite grann det som jag har gett mig på i min bok då. I det här läget då så kan det kanske vara idé att stanna upp lite grann och fundera på varför som vi anser att marknaden inte skulle kunna fungera och inte skulle kunna vara en bra allokeringsmekanism. För att inom vänstern i bred mening idag så är det, kan man väl konstatera att de flesta har ju accepterat marknaden som institution. Även om det är många då som anser att den ska kontrolleras och tämjas och så. Men man anser att den är nödvändig på ett annat sätt. Till och med långt in inom frihetliga vänstern har jag tyckt mig kunna se det. Men framförallt inom den vanliga vänstern, om man säger så. Den deltagarekonomiska versionen förkastar marknaden helt och hållet. Och bara kort inom parentes då kan jag nämna att webbpublikationen counterpunch.org, ifall ni känner till den, publicerade igår en artikel som jag är medförfattare till som heter Democracy versus Markets, där man diskuterar de här problemen med marknaden. Och sätter marknaden i motsatsförhållande till demokratin. Att de är oförenliga. Demokrati och marknad är oförenliga. Vilka är då de huvudsakliga argumenten mot marknaden då? Det som jag ser det då, som framförallt Robin Hanell har presenterat dem, så är det de här fyra då. Och de flesta är ju, det är ju här inga nyheter för er. Men jag drar dem ändå väldigt snabbt. Marknader är orättvisa. I en marknadsekonomi så erhåller kapitalägare vinst utan att utföra något arbete. Och det här är någonting som marknadssocialister har lite svårt för. När arbetskraft anställs via en arbetsmarknad, oavsett vem som äger produktionsmedlen, så kommer de som är kapabla att bidra mer till företagens intäkter att få en högre inkomst än de som är förmögna att bidra i mindre utsträckning. Oavsett vad de behöver, i vilken utsträckning de behöver anstränga sig eller uppoffra sig. Och det är inte förenligt med vår definition av ekonomisk rättvisa som vi skrev ovan då, eller som vi sa ovan. Vidare, marknader underminerar solidaritet och främjar egoism. Marknader uppmuntrar sådana former av mänsklig interaktion som kännetecknas av småaktighet och fientlighet medan samarbete baserat på respekt och empati motarbetas och missgynnas. De som mest effektivt utnyttjar människor belönas på en marknad och de andra som behandlar människor rättvist och med respekt, de bestraffas. Inga nyheter. Känner alla till det. Håller förmodligen med om det också. Och det här, alltså det sätt som vi reglerar
vår handel på, våra ekonomiska aktiviteter. Det påverkar människor och det påverkar de människor som vi utvecklas till. Marknader skapar en social omgivning som föder okänslighet och som straffar solidaritet. Det är ganska allvarligt egentligen, om man tänker efter. Det tredje problemet är att marknader är odemokratiska. På en marknad så röstar konsumenter och producenter med en krona, en röst. Om vad som ska produceras, konsumeras och vilka investeringar som samhället ska göra. Ju fler kronor man har, desto fler röster har man. Marknader skapar stora inkomstskillnader och koncentrerar förmögenheten i samhället. Och i ett samhälle då, om det kombineras med ett politiskt system där finansiella tillgångar mer eller mindre bestämmer politiskt inflytande som vi lever i idag, så koncentreras även den politiska makten då i ett sånt samhälle. Och sist då, avseende att marknader är odemokratiska, så motverkar då marknaden de karaktärsdrag och förmågor som är nödvändiga för att få en fungerande demokratisk process. Förmågan att hantera och kommunicera komplex information, förmågan att fatta och implementera kollektiva beslut, förmågan att känna empati och solidaritet med andra. Det är det förmågor som behövs för att kunna få en fungerande demokratisk process. Och det skapas inte i en marknad. Det sista argumentet är ett argument som mest är inriktat mot ekonomer. Det uttrycks på ett språk som är ekonomiskt. Så att jag ber lite grann om ursäkt för det i början. Då. Men marknader är även ineffektiva. Ekonomer brukar använda två definitioner av effektivitet. Den smalare definitionen brukar säga att ett utfall är effektivt om det inte existerar något annat utfall där åtminstone en person får det bättre utan att någon annan får det sämre. Och det är ju då, det brukar kallas att det är Pareto optimalt, ett sånt utfall. Den bredare definitionen av effektivitet säger att ett utfall är effektivt om det maximerar nyttan för samhället, det vill säga skillnaden mellan total samhällsnytta och total samhällskostnad. Men oavsett vilken av de här definitionerna som man använder, så erkänner till och med de flesta liberala ekonomer idag att marknader allokerar resurser ineffektivt om det finns externa effekter, om konkurrensen är svag och om marknader inte befinner sig i ett jämviktstillstånd. Problemet med deras sätt att agera eller resonera, ska jag säga, är att man anser att de här tillstånden är undantag. Medan det i verkligheten är så att de är regel snarare än undantag. Lite kort bara om vad det menas med de här sakerna då. Externa effekter eller externaliteter. Det är kostnader som bärs av andra parter än den individuella köparen och säljaren som ingår i avtalet. Och manipulationer för att externalisera kostnader, det vill säga låta andra parter, oftast samhället då, bära produktionskostnader och att å andra sidan internalisera fördelar och nyttoeffekter, det vill säga tillgodogöra sig fördelar utan att betala för dem. De här sakerna är standardbeteenden för företag i marknadsekonomi. Det är en av de vanligaste källorna till vinst, kan man säga. Man försöker att få andra parter att bära kostnaderna. Och resultatet blir att marknader tenderar att leda till överproduktion av varor och tjänster när det finns negativa effekter. Och till en underproduktion av varor och tjänster när det finns positiva externa effekter. Det här innebär att samma aspekt som ekonomer gör gällande att samma effekter som ekonomer säger gör marknadstransaktioner effektiva och mer bekväma för individuella köpare och säljare. Det vill säga att alla andra påverkade parter utestängs från förhandlingarna. Samma aspekt är en av huvudkällorna till ineffektivitet. Ja, svag begränsad konkurrens känner vi alla till. I en kapitalistisk ekonomi så är trenden mot större koncentration av producenter. Det är inte alls
så att, vi, att, att, att en kapitalistisk ekonomi på något sätt uppfyller de här kraven som Adam Smith tänkte på, liksom, att det ska vara total konkurrens och så, snarare tvärtom. Och det sista här då som gör att marknader är ineffektiva, det är att marknader misslyckas ofta, väldigt ofta, med att skapa jämvikt mellan utbud och efterfrågan på grund av spekulation. Det är väldigt mycket spekulation i en kapitalistisk ekonomi. Och spekulation innebär ju helt enkelt att det skapas ett efterfrågeöverskott som driver upp priser och till slut leder till en marknadsbubbla. Eller motsatt, ett utbudsöverskott som trycker ner priserna och skapar en marknadskrasch. Då. Så marknader är inte effektiva, vad än ekonomer säger. Ja, lite grann då om då hur jag har tänkt hantera de här problemen och framförallt vilka problem som jag såg behövde liksom hanteras när jag skrev den här boken då. När jag började skissera på ett redovisningssystem för en deltagarekonomi så var målet att skapa översiktliga principer för ett redovisningssystem som skulle möjliggöra för påverkade parter och beslutsfattare att snabbt skapa sig en uppfattning om effekterna av ekonomiska aktiviteter, projekt och investeringar, vilka effekter de skulle få. Och nummer två, en förståelse för vilka som kommer att drabbas av kostnader och vilka som kommer att kunna tillgodogöra sig av nyttan av det vi producerar. Och tre, hur fördelningen av kostnader och nytta är rättvis, alltså att man ska kunna avgöra det, beslutsfattare i samhället. Och det blev så att jag fick mitt fokus ganska snart på att fundera kring hur varor och tjänster och arbetskraft och övriga produktiva resurser måste grupperas och klassificeras för att planeringsprocessen ska kunna leda fram till priser som så korrekt som möjligt speglar då samhällskostnader och alternativkostnader. Och det uppstår då när man börjar på att fundera på det här, så uppstod det då för i alla fall för mig då några grundläggande redovisningsfrågor eller redovisningsproblem som blev centrala för att kunna hantera. Och det här blir lite tekniskt nu. Återigen, blir lite grann om ursäkt för det. Det är frågor som måste hanteras om beslutsfattare och berörda parter ska ha en möjlighet att fatta rättvisa och effektiva beslut. Nummer ett då, det första problemet som uppstår i en sån här ekonomi som den deltagarekonomiska, det är att under den här årliga planeringsprocessen så förväntas konsumenter att upprätta sina konsumtionsförslag för det kommande året. Och producenter förväntas upprätta och lämna in produktionsförslag. Producenterna är ju egentligen inget problem, för det gör de redan idag. De har upprättat budget och så vidare. Men att ställa ett krav på konsumenter att ett år i förväg veta vad de ska köpa, va? Det blir ett problem. Och det är en sak som har där modellen har blivit kritiserad på, med rätta lite grann. För att jag tycker att de presentationer av modellen som har gjorts hittills har liksom inte riktigt tagit sig an den frågan. Det är ju en oerhörd mängd artiklar i en modern ekonomi som konsumenter potentiellt måste relatera till på ett annat sätt då, om man ska förbeställa den här konsumtionen för det kommande året. Och det här är någonting som jag då försökt att ta mig an och försökt att se om det finns någon möjlighet att rent bokföringsmässigt kunna hantera det där och göra det enklare för konsumenter. Och då kommer jag fram till att konsumenter och producenter har olika behov och krav på hur kategoriseringen av varor och tjänster bör se ut då. Konsumenter vill ju naturligtvis ha ett fåtal väldigt grova kategorier att ta hänsyn till, med så få detaljer som möjligt. De ska ju inte behöva fundera på olika versioner av skor eller tröjor eller vad det nu kan vara, utan det gäller ju grova kategorier. Medan producenterna behöver veta lite mer för att kunna planera sin produktion. De behöver ju beakta skillnader i resursförbrukning för att kunna planera olika versioner av varor och tjänster när de upprättar sina produktionsförslag. Och det var liksom ett problemområde
som var identifierade som ett framtida redovisningssystem måste hantera. Den andra kärnfrågan som jag tyckte mig se var det här med att i en deltagarekonomi så är alltså individuella arbetarnas ersättning för utfört arbete. Det är inte samma sak som ett arbetarråds kostnad för tillgång till arbetskraften, så som det är i en marknadsekonomi. I en marknadsekonomi är lönen som man betalar till arbetarna det är samma sak som kostnaden för företaget. I en deltagarekonomi så är det så att den kostnad som debiteras arbetarråden för att få tillgång till och använda olika kategorier av arbetskraft, den kostnaden ska reflektera arbetskraftens alternativkostnad. Medan kompensationen för utfört arbete som medlemmarna får och tilldelas, det ska inte bygga på någonting annat än arbetarrådets så att säga, värderingar och uppskattningar på ansträngning och uppoffring. Eller för den delen vilken annan kriterier som de vill. Det var också någonting som måste hanteras. Alltså ersättning för utfört arbete och kostnad för arbetskraft är inte samma sak. Den sista punkten som jag tyckte mig kunna identifiera är det här att kostnaden för investeringar eller kostnaden för att få tillgång till produktiva resurser är inte densamma som den kostnad som arbetarråden debiteras för i en deltagarekonomi. Alltså kostnaden i en marknadsekonomi, i en kapitalistisk ekonomi för investeringar är inte samma sak som den kostnad som arbetarråden i en deltagarekonomi debiteras för att få tillgång till produktiva resurser. För att i en deltagarekonomi så debiteras arbetarråden för tillgång till produktivt kapital utifrån, det ska återigen vara alternativkostnaden som ska speglas. Medan i en kapitalistisk ekonomi så äger företagen produktivt kapital. Man köper sina fabriker och maskiner och så vidare. Och man sprider ut den här anskaffningskostnaden nu, utifrån tillgångarnas livstid då, med avskrivningar. Så att det här var nummer tre då, som jag identifierade. Och till sist då, så har vi det här med de här alltså externa effekter på miljön, alltså kostnader för skadliga effekter på miljön. De ska i en deltagarekonomi belasta eller drabba de som orsakar dem. I en marknadsekonomi så vet vi ju alla vem det är som drabbas av det. Det är ju tredje part i samhället som inte oftast liksom är ganska ointresserade på grund av hur maktstrukturen ser ut. Ganska ointresserade av att överhuvudtaget bry sig om det där. Ja, det är det här som jag försöker liksom att ta mig an i boken. Och kommer då fram till ett förslag som väldigt översiktligt kan sammanfattas sådär. Jag tänker inte gå in på det. Utan jag tänker liksom helt enkelt att sluta där. Egentligen där boken börjar. Men då vet ni liksom bakgrunden till vad boken vill göra för någonting. Och jag vill bara som en avslutande kommentar vill jag bara säga att skapa och implementera ett nytt redovisningssystem, det är självklart inte en uppgift som har eller bör ha hög prioritet i den situation som vi är i idag, där den dagliga kampen mot det kapitalistiska systemet är fokuserat på att mildra systemets värsta effekter. Men någon gång i en framtid när vi kommer till situation där vi kan börja på att bygga alternativa institutioner som kooperativa och självförvaltade arbetsplatser i en större utsträckning, konsumentföreningar och deltagarbudgetering och så vidare, för åtminstone en del av vår kollektiva konsumtion, så kan det vara så att visioner och idéer kring hur vi kan samla in, sortera och presentera ekonomisk information för att främja ett demokratiskt beslutsfattande och ekonomisk samverkan, så kan det ha en positiv och gynnsam effekt på utvecklingen av de här institutionerna.
Tack så mycket, jag tror jag slutar där. Och tar och ser om vi kan, om det är någon som har några frågor eller funderingar eller vill driva någonting vidare. Den är som sagt, är det någon av er som har jobbat med bokföring eller så? Ja. Ja, just det. Frågan var alltså om det här målet att balansera arbeten, att det finns en risk med det i den meningen att det kanske minskar effektiviteten. Det var så, eller hur? Och jag tror inte det. Jag tror att Jag ser ju logiken i frågan, så att säga, att det finns en risk i att man inte specialiserar sig. För det första så är ju idén med att balansera arbetsuppgifter är ju inte att avsäga sig all specialisering. Det kommer fortfarande finnas specialisering. Men jag tror också att det som är den gynnsamma effekten av det jämfört med hur vi har idag. Jag tror att det finns väldigt många människor i ett system som kapitalismen som går runt och inte får möjlighet att bli effektiva, om man säger så. Många människor som går runt och hela dagarna sopar golvet trots att de egentligen skulle kunna vara mycket, mycket effektivare på andra arbetsuppgifter. Så det finns potential där som jag tror motverkar det som du är rädd för lite grann. Och sen så tror jag det finns en massa andra olika positiva effekter utav att människor delar på arbetsbördorna på ett mer rättvist och demokratiskt sätt. Då. Så att jag tror inte det. Men det vem vet? Vi är ju en situation där vi får liksom pröva oss fram lite grann. Sådär. Men jag är ganska övertygad om att det i slutändan skulle nyttan skulle överstiga nettokostnaden för det. Jag tänkte fråga när med konsumtion och så, om det här är på redovisnings på andra sidan, man tänker då som konsument, om man då förutsätter att man fortfarande har ett monetärt system, så att säga att man ska gå och köpa en tröja, hur kommer den kostnaden då visas? Som idag, ja, den där t-shirten kostar 200 kronor, men vad kommer stå i en deltagande mit? Kommer det stå då att den kostar 200, men den har gjort det här utsläppen eller det här? Hur redovisas ett konkret exempel på det? Ja, någon form av valuta kommer att behövas, tror jag. Och vad man nu kallar den är ju egentligen oväsentligt. Men jag tror att någon form av valuta kommer att behövas som då redovisas på ett konto för en konsument. Man blir tilldelad en inkomst när man utför sitt arbete. Oavsett hur det nu bestäms. Men när man tillförs en form av konsumtionspoäng, eller vad man ska kalla det, när man arbetar, som man använder till att hämta de här varorna. Och varje gång man hämtar en tröja eller vad det nu kan vara, eller en bil eller någonting, så blir man då debiterad sitt konto. Jag ser det som att man inte kommer runt det. Jag tror att man, så länge som man behöver göra de här avvägningarna som vi har pratat om då, så behövs någon form av valuta att arbeta med. Även om jag skriver i boken också att jag tror inte att det nödvändigtvis behöver finnas pengar i rent fysisk form, alltså inte i form av sedlar och kronor. Men jag tror att någon form av elektronisk valuta som motsvarar sina inköp, som motsvarar inköp. Jag tänkte mer på
hur den kostnaden kan redovisas, till exempel. Okej, den där tröjan kostade 200 kronor, men produktionen har orsakat, alltså hur redovisar man stegen bakom, alltså den totala kostnaden? För att producera en kostnad, för att producera en... Ja, poängen är då, om systemet gör det den ska göra, så kommer det pris som finns för en vara eller produkt, sådär, den ska visa vad det har kostat för samhället att producera den. Det är det som är grejen, om det nu funkar som det ska göra. Är ni med? Alltså priset ska inkludera kostnaden för utsläpp och alla andra saker som har, liksom, som har gått in i produktionen av varan. Då. Frågan var om det finns idag någon form av företagsmodell som implementerar delar av det här, eller? Ja, ja, alltså det är ju, som är det närmsta spontana som kommer upp i huvudet, det är ju kooperativ som arbetar utifrån vissa motsvarande modeller, liksom. Ja, alltså de kan ju inte implementera själva planeringsprocessen, det blir ju väldigt svårt, men de kan implementera antihierarkiska beslutsordningar, de kan, den typen av institutioner, så att säga, kan de ju implementera, tycker jag. Och gör ju då med varierande framgång. Vi kanske måste sluta, jag vet inte, klockan är snart 11. Ska vi sätta punkt? Tack så mycket för att ni kom.